mi zo flink. Beste sind de mama zien zo flink. Oh, zo flink is dat. Blie. Die jente, bra. Blie. Du er bästa, så bäst i världen, Irma. Bäst i världen, Irma. Ja, det är du. Ja, det är du. Och du är så flink. Och du är så flink.